Hej, hej! Låt oss se, idag är det tisdag. Yes. Hejsan, tillsagsen. Tills så här med spegeln. Jag driver. Men, yes, jag gör ett till videoinlägg för att jag inte uppdaterar så mycket idag. Så jag tycker att det är lättare med videoinlägg då. Låt oss se, står hej, hej. Jag vet inte ifall man ser. I alla fall, det står hej. Det är Sara som har skrivit, jag vet inte varför. Och jag har mitt blåmärke här. Jag vet inte om man ser det, men det är grönt. Så alla kallar det, eller Lisa kallar det för grönmärke. Ser ni det här skuggade? Alltså förstå. Och det är dåligt ljus just nu. Så, alltså, åh. Tack Aisha för resten, tack så mycket. Ja, vad hände idag då? Kom ni hem från gitarren? Lärde mig Crazy. Och Hold Me. Så olika, helt olika låtar, bla bla bla. Jag kanske ska lägga upp den på bloggen. Oj, kanske ska lägga upp den på bloggen sen när jag sjunger och spelar så. Vänta. Vad annars kan ni göra? Ja, i alla fall. Gick till skolan idag som vanligt. Var redan klar med svenska, så det jag slapp göra något så här utskrivningsarbete på svenska i alla fall. Jag skrev klart min engelska grej igår. Och det gick ju bra. Tror jag. Men det var bara jag och Alva som läste för varandra. Så det kollade ju inte vår lärare. Vår lärare. Jo. Lars. I alla fall. Sen, engelskan. Då skrev jag ut så här grej som var, så det är inte intressant att veta. Men efter engelskan jag hade håltimme från lunch, typ 11:30 kanske, ännu tidigare tror jag, till klockan 16:45. Och jag pallade inte åka hem för det var så dåligt väder och jag pallade inte cykla och jag pallade inte slösa pengar på buss och... jag vet inte varför man håller på med sitt hår hela tiden, varför gör man det för? Jag håller på med mitt hår hela tiden när jag står framför spegeln. Alltså kolla med dugg, alltså jag har så tråkigt och det märks och jag... Ja, i alla fall. Så jag hade håltimme så vi... Ja, jag har en rolig video på gång så jag kan lägga upp den idag faktiskt. När jag, Lisa och Alva gjorde Hej, jag heter Bengt. Ni som inte har hört den tidigare kan ju kolla på videon här uppe snart. ja. Jag kommer inte på något mer. Så, jo, jag hade ju såhär ensemble idag. Jag sjunger så här i bakgrunden till en tjej som är med i ensemblen då. Vi sjunger Can I Get a Witness. Och jag såhär bakgrundssångare med en annan tjej. Och shit, alltså vi har typ tränat på den 3 gånger. Och det är uppvisning imorgon. Alltså förstår ni, imorgon. Imorgon klockan 12 i glasentrén, ni som kollar på det här som går på katedralskolan, kom igen och kolla, det är jättebra, de som sjunger är jätteduktiga. Mig kommer ni inte så här så mycket utav, tyvärr, jag ska, men jag är så trött. Men de andra, alltså de sjunger och spelar jättebra, det är så här, verkligen så här, coolt och bra. Kom klockan 12 i glasentrén, mitt på dagen. Idag skulle jag vilja kolla på... Eller jag skulle ha velat kolla på när Sara och Alva sjöng med sin extra musik. Men jag hann inte för att jag var tvungen att gå till min musik. Till min gitarr. Så förlåt Sara och Alva. Jag ville verkligen kolla på den. Men det här var sista gitarrlektionen så jag kunde inte ställa in den heller. För då skulle han bara komma nästa vecka för bara min skull. Och det skulle vara så här. Ja men lite taskigt. Men nu har jag haft min sista gitarrlektion i alla fall. Det känns alltså lite tråkigt men... Jag börjar igen sen i augusti säkert. Lite efter när skolan har börjat. Ja, jag fick MVG i ryska. Ryska steg 1. Men det visste jag att jag skulle få. För det hade han sagt till mig tidigare. Så sista ryska 1. Ryska steg 1 lektionen är nästa tisdag tror jag. Nästa torsdag tror jag. Tisdag eller torsdag, jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Någonting sånt i alla fall. Som jag sagt tidigare, man märker hur så här lektionerna så här. Blir färre och färre, det är så himla skönt. Alla 3 år håller på att städa deras
städar ut deras skåp och så, tömmer skåpen och slänger alla sina grejer i stora containrar som tar upp hela platsen i korridoren. Men det är kul för dem, antar jag. Det är roligt att de går ut, och lite tråkigt också, för jag tror många känner varandra. Och det känns så läskigt att vi också ska gå ut. Ska gå ut sen. Ta studenten om 2 år för oss. Är det vår tur? Ja, det känns... I alla fall känns det lite så här... Nej. Men det kommer gå bra. Framtiden ser väl ljus ut. Men det kommer jag vlogga mer om 2 år helt enkelt. Då vet jag mer exakt. Så mycket mer har jag nog inte att säga. Tira har fått för natt. Imorgon är det... Är det vanlig dag och den sista ryska lektionen, eller hur, Tira? Eller hur? Hon äter. Imorgon är det sista ryska steg 2-lektionen. Vi ska jobba lite och kolla på en film. Det ska bli jättekul. Och sen har jag ingen mer ryska steg 2. Så på måndag och onsdagar här från och med imorgon är det ingen sen dag. Alltså jag kommer inte med något nytt. Jag kanske videobloggar imorgon och uppdaterar och så. Så tills dess får ni ha det nu.